Däcken är ju en otroligt viktig komponent på racingbilen. Kanske en av de allra viktigaste. Och vi gör Dummies del nummer 2. Däck för Dummies. Däcken är kanske den viktigaste komponenten på en racebil. Varje helg så har förarna tillgång till 16 stycken däck. 8 nya och 8 begagnade. Och sedan har vi även då regndäcken. Där är tillgången obegränsad, förutsatt att det är regn såklart. Ni använder däckhyvel. Vad är det? Berätta. Precis, det är en skrapa som, med en värmare på, som man värmer upp gummit och drar av det gummit som plockats upp på banan. Så det finns två syften. Nummer ett är att man ska liksom få bort gummi som man inte vill ha på däcket, så att däcket presterar perfekt från första kurva. Liksom. Och nummer två är att få rent däcket, så man ser om det är några skador eller någonting man behöver ha koll på däcket. Så att säga. Ett halvt däck hyvlat. Hur många blir det på en helg? Det blir minst 2 efter varje pass, så det blir 8-10 däck ibland. Vad det i själva verket är, det är faktiskt en apparat för mattläggning. Som, ja, det är som en varmluftspistol kan man säga. Och den här påsatsen här, det är då Brink Motorsport Design utvecklat med de bästa kullagren som finns att tillgå. Och så en speciell hyvel. Genialiskt! Den optimala arbetstemperaturen för däcket, alltså när fästet är som bäst och alla egenskaper samsas, det är vid 100 grader ungefär. För att få upp den här temperaturen i däcken så måste man ju helt enkelt ut och värma på banan. Det finns inga däckvärmare som i till exempel Formel 1. TCR-bilen är framhjulsdriven, vilket innebär att det är lätt att bygga temperatur i framdäcken, svårare att bygga temperatur i bakdäcken. Vad man gör normalt inför ett kval till exempel, det är att man sticker ut och värmer upp framdäcken, går in i depå och så sätter man framdäcken bak och bakdäcken fram. Någonstans där så har du kommit fram till en optimal temperatur på alla 4 däck. I Formel 1 till exempel så har de ju depåstopp med däckbyten och där går det väldigt, väldigt fort. De har en så kallad centrumbult. Det har man inte på STCC-bilar där man inte heller har depåstopp för däckbyte. Utan det är 5 klassiska bultar som på din vanliga personbil och en mutterpicka. Det verkar som att ni kan få ut en hel roman ur däcken. Vad är det ni mäter där ute? Det är viktigt att ha koll på däcken. Det är nästan det viktigaste vi har. Alla har likadana däck och det gäller att få ut så mycket som möjligt av dem och få dem att hålla så länge som möjligt. Vi har, per bil så har vi en däcksgubbe, David och Leon, som alltid när vi kör så fort bilen kommer in mäter däckstryck. Och vi har 5000 kronors däckstrycksmätare som är kalibrerade och exakta. Jätteviktigt. Vi tar temperatur med en temperaturmätare. Vi mäter däckets temperaturen på insidan, i mitten och utsidan på alla hjulen. För att ta stenkoll på hur de värms upp. Var de behöver vara mer kamber, mindre kamber. Hur ser det ut med tow och så vidare. Sen för vi ner allt det här i fina små blad. Vi för statistik. Sen har vi en tjej som heter Klara som för in det här i en datafil där vi får jättefina grafer och information om hur kalltryck har stigit till varmtryck, hur temperaturen har förändrats beroende på utomhustemperatur. Och på det sättet så kan vi optimera däcken så gott som vi kan.